lyften här. Det är lyften däråt. Nej, nej, nej. Wow, två stycken. Två stycken på det. What? Jag har ingen mer. Nej, jag får bara två. Nej, äta upp det som du har. Äta upp det som du har. Ska jag gå in och hämta mer? Han vill ha mer och mer och mer. Det räcker med. Akta fingrarna Milo, han kan bitas. Nej, du behöver bara ta upp henne, inte back. Vad slängde du upp med? Nej, ge mat bara.